Magic Mixis Pixlings. Du fyller flaskan med magi, ett glimmande horn med stjärndamm i. Ett magiskt elixir förvandlar din trolldryck. Pressa kristallknoppen, en magisk explosion. Magicus Mixus, din magiska trolldryck blir nu kristallklar och avslöjar en magisk pixlingdocka från Mixia. Hår, skönhet, underbart mode. Frågan är, vem kan du på magiskt vis skapa? Magic Mixis Pixlings.